Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här, som ni ser på titeln, Railgun och Bacon Scanner har kommit tillbaka. Eller Recon Scanner som den egentligen heter. Jag kommer gå in, testa de här vapnen. Ni kommer få se vad jag tycker om de här vapnen. Många av er vet säkert redan vad jag tycker, men ni får helt enkelt kolla på det i videon. Men gillar ni sådana här updates videos eller gillar mig överlag, dra jättegärna tumme upp. 1000 tummar upp kan vi nå det, för då supportar ni mig. Subscriba med så supportar ni mig ännu mer. Och använd gärna creator code kebabbiteshoppen, för det supportar mig ytterligare. Så hoppar vi in i videon, ha det fett, vi ses. Hej. Okej allihopa, då är vi inne på Fortnite. Jag har precis kommit hem från gymmet också. Jag fick skynda mig hem för att hinna hem och spela in dagens update-video. Men som vi ser här på bilden framför oss, så har vi ju Railgun tillbaka och Recon Scanner, som jag kallar för Bacon Scanner. Okej. Vad tycker vi om detta då? Jag vet inte. Jag tycker den här Bacon Scannern är fett OP, och jag hatar den. Och jag gillar, alltså jag tycker den är för OP. Alltså det är typ som ett wallhack i Fortnite. Den här Railgunen har jag, alltså den tycker jag med är ganska OP, och det är inget vapen som jag själv gillar att använda. Vänta. Innan vi fortsätter med denna videon så vill jag bara berätta att dagens video är i samarbete med Dreamhack. Och Dreamhack är ju ett LAN-event som hålls i Jönköping mellan den 18 till 21 juni. Och jag ska faktiskt dit där mellan den 18, 19 och den 20 juni. Så jag hoppas att jag träffar många av er där. Men det som är så nice i år, det är att Dreamhack har faktiskt två stycken Fortnite-turneringar. En Fortnite-turnering som är no-build och en Fortnite-turnering som är det vanliga build-mode. Där varje turnering har en prispott på $100,000. Och $100,000 plus $100,000 är ju $200,000 totalt. Vilket är ungefär 2 miljoner svenska kronor som ni kan tävla om, ni som är på Dreamhack och har en LAN-biljett. Och jag har faktiskt en rabattkod till alla biljetter förutom premiumbiljetterna. Så alltså dagspass eller LAN-biljett, festivalpass och familjedagspass på 40%. Så om ni ska köpa biljetter på Dreamhacks hemsida så kan ni ange koden KebabDH, så får ni 40% på de här biljetterna. Och det här turneringen, ja, det är sjuka summor som man kan kamma hem här. Och det är soloturneringar båda två. Och sen hoppas jag ju såklart att jag träffar så många av er som möjligt på Dreamhack, för jag ska ju som sagt dit. Men nu fortsätter vi med videon, så hoppas vi ses på DH. Ha det fett, hej. Men vi ska se, de kanske nerfade. Jag kommer inte se ihåg om det one-shotade folk innan, rakt i facet. Gör den det eller? För att det är ju som så här nu att det ska ju inte one-shotas längre. Det är det Fortnite har gjort. Shotgun ska inte kunna one-shotas och ingenting. Så att vi får se om de har gjort någon ändring på det. Vi kan kolla här inne också om det har kommit in någon turnering. Det har det inte gjort. Locker, item shop, ska vi kolla. Oh, den är tillbaka. Är den värd 150 spänn, mannen? Annars då har vi, oh, den är tillbaka. Den hade jag nog velat köpa, clownen, men jag gör inte det nu. Vi håller lite på det. Jag har slösat för mycket V-bucks på Fortnite. Kolla vad jag har glömt. Supporta creator code kebab. Det tycker jag att alla ni ska också skriva in. Supporta creator code kebab om ni gillar mig och vill supporta mig. Men det jag gör, och nu så ska vi in och se om vi kan se vad som är nytt. By the way, denna bakgrunden, jag har inte gjort en video om denna bakgrunden, men detta är ju eventet. Vad tror ni kommer hända? Ni ser den här nallen där bak, det är ju från monstret versus roboten. Vad händer? Jag vet inte, jag har inte hört någonting vad som ska hända på eventet. Men jag har fått för mig att benen, ni ser där, benen är ju av. Och jag har för mig att benen inte gick av i fighten. Jag kommer knappt ihåg fighten, men han blev väl utkastad i vattnet av monstret. Jag kommer knappt ihåg. Monstret dog av ett svärd i huvudet eller magen. Och han, roboten, blev väl utkastad i vattnet. Eller har jag fel? Uppdatera eller refresha mitt minne och kommentera om ni kommer ihåg. Men nu hoppar vi in i gamet. Och vad tycker ni om dagens skin-kombo? Skala 1 till 10.
Jag tänker att detta är typ den snyggaste skin-kombon ever. Alltså allting matchar så perfekt. Alla färger, det är helt, det är 100% i denna skin-kombon. Men vad har hänt på mappen? Har den sista blimpen kraschat? Nej, den är kvar. Vad jag kan se så verkar det inte vara något annat nytt än så länge. Men vi hoppar. Vänta, finns det bara en blimp kvar på mappen? Jag har glömt. Det var så länge sedan jag spelade Fortnite. Är detta den sista blimpen? Ska den stå hela säsongen ut? Och jag har en fråga till alla er som kollar. Är det någon av er som spelar så känner att ni laggar mer denna säsongen? Ni vet att jag brukar klaga på att jag laggar. Och så brukar alla säga, men Kebbe, du har ju 260 FPS. Och jag kör på 60 FPS. Men alltså jag känner av det fett mycket om min FPS droppar. Och jag har känt det väldigt mycket denna säsongen. Att FPSen droppar ner. Speciellt när man kollar mot blimpsen till exempel. Till exempel när blimp var här ovanför. Hade jag stått på det berget och kollat upp så hade FPSen bara tjo! Är det någon av er som känner av det? Det var min fråga. Ska vi se om vi kan hitta de nya vapna. Men vänta. Det här måste ju innebära att sideways vapna är borta. Där har vi den. Där har vi OP bacon scanner. Är det någon som kommer ihåg den här bacon scannern? Jag tror att den försvann i Season Aliens. Här var det. Season 6 kanske. Vänta, har vi inte haft denna scanner sedan Season 6? Har jag rätt i det jag säger? Det var ju Alien-säsongen. Jag ska bara hitta Railgunnen också. Och om jag fattar allting rätt nu. Så alla de här nya vapnen vi får, till exempel Sideway-vapna. Alltså den här minigunnen och den andra. Det är typ... Ja, där har vi den. Det måste vara increased drop rate på alla de här nya grejerna. Det måste ju... Alla de här vapnen som kommer in. Jag tror att de bara kommer stanna i en vecka. Det är en sån här wild week som vi har haft innan. Dock... Så vi, tänkte jag säga, jag vet inte varför de tog hunting och flint. Men det kanske också är för att den ingick i den här wild weeken. Gjorde de det? Hunting och flint. De ingick i wild week. Där har vi en till. Ja, den kommer droppas jäkligt mycket av. Kan man rösta på något nytt? Nej. Så detta är ju det sista. Jag vet inte om vi kommer få något mer denna säsongen. Vi kommer ju få ett event. Det är det jag vet. I slutet av säsongen. Men... Och nu, idag är det ju en content update. Men utöver det så vet jag inte vad som är nytt. Eller vad mer som ska hända denna säsongen. Det känns som att allt som ska hända har hänt. Denna säsongen. Så att vi kan ju snart börja avrunda denna säsongen. Men vad tycker ni? Har det varit en bra säsong överlag? Jag tycker personligen att säsongen har varit... Jag tycker det har varit lite för mycket lagg. Och sen tycker jag det har varit lite för mycket typ så här krig. Alltså krigstema och sånt. Jag gillar mer när det är typ lite roliga grejer. Det är mycket bomber och skit nu. Nu ska vi kolla denna bacon scannern. Så man scannar. Ah, bra. Chilla där nere nu. Jag vill testa denna. 85. Alltså kommer någon ihåg vad denna tog innan? Body shot 85. Nej. Det där är ju en pleb. Jag har aldrig varit bra med denna snipern. Okej, den skjuter igenom två väggar eller? Alltså är jag noob eller är jag noob? Ja men alltså på riktigt. 85, okej. Men va? Jag laddade inte ens den fullt och den tog 85. Fy fan vad dålig jag är med denna. Det kanske är därför jag aldrig gillat denna snipern. Jag har ju mer varit lite så här hunting rifle kille. Jag gillar mer snabba snipers. Inte som man ska hålla in och sådär. Alltså det där måste ju varit en pleb. Vet du vad vi ska testa? Jag ska testa skjuta på en bot här. Rakt i facet så ska vi se vad den tar. Och sen ska jag också testa upgrada den för att se om man kan få den i legendary.
Det är det jag ska göra. Ballonger kvar i alla fall. Just det, för det röstade vi ju fram. Men om jag då drar han här rakt i facet, så vill jag ju veta hur mycket den tar. Det ska jag testa nu. Vad fan är det? Det ser ut som en hunting. Men det var det inte. Kolla nu. 170. Okej, okay, så den one-shotar inte. Alltså jag vet inte vad jag tycker om det. Jag tycker så här att sniper ska one-shotta. Faktiskt. Även hunting rifle. Alla snipers ska one-shotta i facet. Tycker inte ni det? Är inte det en del av att ha sniper? Jag tycker dock kanske inte att just denna ska one-shotta, denna snipern, eftersom... Alltså railgunnen, den kallar jag för sniper, eftersom den skjuter ju igenom väggar. Så därför tycker jag att denna är okej om den inte one-shotta, men alla andra snipers borde ju göra det. Eller? Men om jag då sätter upp en vägg här och en vägg här, så ska vi se om den går igenom båda två. Det borde den göra. Ja, det gör den. På helikopter då? Är den bra på dem? Ska jag testa skjuta helikoptern? Mm, kolla nu här då. 85 va? Bra. 85. Det var väl lite snålt. Ha? Jag behöver sniperskott nu. Vad vill ni se inför nästa säsong, by the way? När vi ändå pratar om säsonger. Vad ska hända? Vad vill alla ha tillbaka? Vad vill ni... Alltså, vad är målet med nästa säsong? Finns det någonting ni känner så här, ja, men det vill jag ha. Eller det vill jag ha. Eller det vill jag ha. Nej, vänta nu här. Åh, man kan inte göra det där. Vi drar en launch här. Man kan inte göra det där rift-tricket längre. Att man riftar och så tar man upp det itemet som man droppade. Jag vill ha tillbaka flint och hunting. Som vanligt. Och inte bara en vecka. Kolla nu den här bacon-scannern. Ni ser ju hur OP den är, scannern. Jag såg exakt. Jag såg alla hans. Exakt hur han skulle röra sig. Det är det som är så fruktansvärt OP. Med denna. Nu har jag dock inga heals. Det här kan vara döden. Det här kan vara döden. This is it. Jobba. Då kan jag lägga den här och så bara checkar jag av hela området. Det är lugnt. Nej, men hunting och flint vill jag tillbaka. Jag vet inte hur det är med pump. Alltså pump, det hade varit sjukt roligt om pumpen kom tillbaka. Men jag känner ändå så att jag hade klarat mig. Alltså jag klarar mig utan den. Typ. Och sen vill jag också att hunting ska one-shotta. Om den kommer tillbaka, men det kommer den inte göra. Dock så tror jag att pumpen kommer tillbaka. För hur länge sedan var det pumpen fanns? Var inte det typ 2 säsonger sedan pumpen fanns? Alltså, den försvann. Den har väl inte funnits under hela chapter 3. Det känns som vapen brukar komma tillbaka när de har varit borta i 2-3 säsonger. Förutom med hunting då. Den hade vi inte på ett år. Kom igen nu då. Jag vill skjuta fler med min railgun. Quest. Det är klart med jag quest sen. 12 pass kvar. Kan det bli en one-shot med detta, eller? Ni får också skriva vad ni tycker är roligast. Gillar ni mest att railgun är tillbaka eller mest att recon-scannern är tillbaka? Vad är det top-notch? Kan man skjuta iväg de här två och sen byta den och så blir den rechargead? Ja.
Alltså man ser lådor och allting med denna. Och nu ser någon annan mig. Kolla. Alltså den är OP. Den är OP. Den är OP. Jag vill se om den skjuter igenom armored wall. Det kan vi testa. Vi ska göra test här nu. Kebbe-test. Kolla nu här. Nej, den skjuter inte igenom. Kolla nu, det står han där. Den är rolig ändå. Åh, oh, han har fått en kråka. Den skannar till och med kråkor. Okej, okay. Vad är han då? Alltså det här är det mest opiade vapnet. Kolla, kråkan kommer där. Det här måste ju vara det mest opiade vapnet på hela spelet. Han kan till och med se kråkor. Då vet man att det är OP. Nu kanske jag kan göra om bara luta kråkor. Nu när jag kan scanna dem. Kanske jag kan vinna den challengen också. Drog han bara eller vad gjorde han? Där är han. Okej. Okay. Kolla nu här. Är ni med? Alltså varför jag aldrig träffar med den, det är ett under. Jag vet inte varför. Men kolla här. I de här lägena. Jag ser exakt allt han gör. Varenda move. Det är därför jag tycker den är för OP. Ja, 85. Ja, du kommer ju dö där inne, gosse. Du dör ju där inne! Men va? Nej, det går inte att träffa med det. Jag lovar, jag är sämst i världen på att träffa med real gun. Om jag är bäst i världen på hunting rifle, så är jag nog sämst med real gun. Det är helt sjukt. Jag fattar inte om man ska skjuta framför eller mitt på eller hur den funkar. Här kan jag ju scanna av med vad alla lådor är. Och bara det är ju sjukt. Jag kan scanna av och sen dra slutsatsen om jag ens behöver gå in i ett hus och leta efter grejer. Tycker ni jag överdriver hur OP denna är? Men jag tycker Recon-scannern är för OP. Och jag kommer störa mig på den tills den försvinner. Så den försvinner då nästa tisdag då om mina uträkningar stämmer. Okej, vi fortsätter. Jag vill ju vinna detta gamet med. Se om man når hela vägen dit. Jag får som flashback till Alien-säsongen när jag hör de här vapnen. För den säsongen var väl inte så jättenice. Oh. Free quest. Free level. 4 pass kvar. Det här kommer bli en one shot. Här har vi en. Vad håller de på med då? Snälla. Jag vill träffa folk med min sån här sniper. Kallar ni Railgun för sniper by the way? Han ser exakt vad jag gör nu. Där är han. Nej. Ladda. Kan inte jag bara skjuta ner dem här? Så vinner jag. Kolla nu här. Nu kommer bli en mot en. Så. En mot en. En. Åh, han har den. Han äger mig. Ja, han äger mig. Han ägde mig. Där har vi det. Jag vet inte, vad säger ni allihopa? Alla ni som kollar på YouTube. Vad tycker ni om att Railgun och Recon Scanner är tillbaka? Jag är inget fan av något att vapna, helt ärligt. Men kommentera vad ni tycker. Oj! Det var något... Ja, där har vi fått en med. Det är något nytt här nu. Ja, kolla! Bakgrunden, roboten. Innan jag hoppade in i gamet så nämnde jag ju att den inte hade några ben. Så att de typ bygger ihop roboten igen eller? Kommer han då? Nej, jag vet inte. Vad tror ni? Vad kommer hända med denna roboten? Han verkar bli hel igen.
roboten gör ett comeback. Men i alla fall, alla ni där ute som kollar, dra jättegärna en fet tumme upp om ni gillar det jag gör och vill supporta mig. Använd Creator Code Kebab om ni gillar mig och vill supporta mig. Så hörs vi i nästa video. Ha det fett, vi ses, hej.